Ja, Alex, om du kan ge ett ljudtest bara. Är vi på gång eller? Ja, om du bara gör ett ljudprov. Fortsätt prata lite bara. Ja. Hej, jag heter Marcus Larsson och jag är fullständigt dum i huvudet. Så lite till bara. Prata lite mer. Jag heter Marcus Larsson och jag är ett luder. En grej till bara, sen kan vi köra. Okej, jag heter Marcus Larsson. Ge mig ett gevär så skjuter jag mig själv i huvudet. Ja, kom igen. Vad tänkte ni om det? Det är ungefär lika bra som när jag träffade Keith Richards. Det var det jag tänkte på. Ja. Alltså, jag ska aldrig mer, Marcus, kritisera dig. Visst blir det man lite ställd? Ja, men det var helt... De är patriarkala alfahannarna börjar Alltså peka på. jag använder ditt favoritord i den här meningen. Men det var, jag förstår att du började backa inåt. Nej, men jag blev ett barn igen. Och när jag var barn stammade jag svårt. Och det var, jag blev åter liksom 5 år gammal. Och, ja. Jag tycker han borde be om ursäkt till dig. Det kanske vi kan uppmana honom att göra. Klas, hör av dig och be om ursäkt. Nu är det annat program. Klas ska be om ursäkt för att han saknar humor. Framförallt. Bra sammanfattning. Vi har en gäst som vi tror det kommer gå mycket bättre med. För hon är ju ljuvlig, är hon inte det? Verkligen, verkligen. Och du har ju skrivit bra om henne. Så att för en gångs skull så behöver du inte vara rädd där du sitter. Du tycker ju om henne, vet jag. Nej, jag kommer inte börja stamma den här gången. Mycket bra. Nej. Sätt på musiken. Du är artist och låtskrivare. I verkligheten är du väl en vanlig människa som vi alla andra, antar jag. Men på scen händer något. Du förändras. Du blir ett väsen. Du blir ett femte element. I en melodifestival fylld av fåniga människor i blinkande pyjamasar, med repeterade danssteg, bomber och ljusexplosioner, så vann ändå personen som valde att stå där på scen helt ensam. Det säger något om dig och ditt sätt att självlysa. Välkommen till Schumann Show, Loreen! Välkommen! Jag måste få en kram. Oj, nu, härlig kram, välkommen. Nej, men Ja, kul att ha dig här. Och där är Hanna. Du måste... acceptera min afrikanska ådra och ge mig en kram. Ja, Absolut. Du ska koppla in det så ja, vi så, hör att dig så också. vi hör dig bra. Stämde det där, tyckte du, presentationen av dig? Att du får ett annat liv på scen? Känner du själv? Alltså jag är inte, i alla fall inte när jag var på Globen så var jag inte så här närvarande. Liksom inte så medveten om det som var utanför mig. Var var du någonstans då? Jag var liksom, ja du vet, har ni mediterat någon gång? Ja. Nej. Nej. Man liksom, eller tokfokuserad. Du vet, när man är så fokuserad att saker och ting runt om en inte längre så. Alltså ingenting annat existerar? Ja, för att eftersom att jag gör så mycket, jag dansar samtidigt som jag ska sjunga rätt, jag får inte glömma bort att andas, så måste jag vara så fokuserad och bara blocka bort allt. Ja, jag förstår. Och Det det är blir som det en som trans. ett konstigt uppvaknande då när det helt plötsligt sitter i green room och ska vara så här och det bara wow! Och så ser den där. Är det två olika saker liksom? Ja, då är jag helt plötsligt utanför mig själv och då är jag medveten om de som sitter bredvid mig. Jag är så glad över den här luggen, för den cover things up, min blyghet faktiskt. Men annars hade det... Vadå, du har luggen för att dölja dig själv? Nej, det är inte så. Senaste gången som vi träffades, då skulle du åka vara tyst i en vecka eller sådär. Det var inte skämt? Eller? Det var Nej, det var faktiskt sanning. Men 10 dagar har jag inte råd med det. Jag har bara råd med 5 dagar. Men du var där? Jag har inte varit där Ja, än. du ska dit? Jag ska Men dit. du är en person som åker på såna här retreats där man sitter tyst i dagar? Ja, alltså det är ingen lek. Alltså, jag har gjort det Har du gjort sån där meditation som pågår typ i 30 timmar? Ja, 30 timmar är vanligt jämförelsevis med det här. Det här är alltså 10 dagar i sträck där du liksom inte tittar på någon annan. Du får inte prata, du får inte skriva, du får inte träna. Du får bara sitta och meditera. Och det är rätt så mycket som händer då.
Jag har varit nyfiken på det där väldigt mycket med dig. Man känner sig ju lite utanför dig och din värld lite grann. Jag säger inte att du är exkluderande, men du tycks ju ha nått någonstans som vi andra tre verkligen inte har gjort. Jag undrar Jag förstår inte alls nej, vad men, du menar. alltså, Lorena är ju liksom självförverkligad och hon har ju allt det här som vi saknar. Ett lugn med... men jag antar att det måste vara så. Eftersom jag skulle inte kunna åka och vara tyst i 10 dagar. Jag skulle hellre skjuta mig själv i huvudet. Ja, och jag ska vara helt ärlig, de 3 första dagarna så vill man faktiskt där det. så hade jag kunnat... Men det får man inte Det är dricka, va? säkert i något skåp liksom. ja. Smyger iväg. Vi måste prata lite, eller en hel del om den här låten som ju Markus Larsson tycker är jättebra och han är inte lättflörtad. Nu vet jag ju att du avstod från att läsa artiklar om Melodifestivalen så du vet inte ens vem Markus Larsson är, vilket jag tycker är helt Alltså, ofattbart egentligen. Men också, det hedrar dig. jag är väldigt Jag skulle på säga hans- att det hedrar dig lite grann. Ja. Jag tror inte vi ska känna varandra så bra eftersom jag är kritiker och du är artist. Eftersom vi ligger med varandra. Det är det jag skulle säga. Men det som är så intressant är i alla fall att Markus Larsson hyllar den. Jag har ju älskat den här låten och du också vet jag, Hanna. Ja, gud, Vi är ju besatta i den. Och när jag hörde den första gången då sa jag så här, vi måste få Loreen som gäst. För jag visste ju att skulle vi ringa dig efter Globenfinalen då skulle du säga, jag kan inte. Men vi fick ju dig för 2 månader sedan när du var lite så här, ja men nu... Du hade fått mig efter Globenfinalen. Är det så? Okej, ja, vad det bra. är faktiskt så. Men jag var ändå stolt över det, att jag såg bara att det här är något speciellt. Jag kände att det var någonting extra. Den här låten är ju det. Du var ju och inte ensam heller. jag vet, tyvärr var jag inte det. Men du har ju många fans där ute och jag har sett nu, och det är rörande tycker jag, hur folk på nätet sitter vid sina datorer hemma och gör sina egna versioner av din låt. Och vi ska titta på ett utklipp av hur du kan se ute i stugorna. Varsågod, det här är då Euphoria av det svenska folket. Why can this moment last forevermore? Tonight eternity is an open door. No, don't ever stop doing the things you do. Don't go. You never breathe until you can breathe you. Euphoria, forever till the end of time. From now on, only you and I keep going up. Euphoria, an everlasting peace of mind. A beating love within my heart. We're going up, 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 up. Hade den där killen... Blir man inte rörd av det här? Vet du rörd? Otroligt. Ja. Vilka talanger också. Några var ju så duktiga så att man undrar varför inte de är med i Idol. De var ju De kan verkligen ställa upp i duktiga. X-Factor Ja. istället. Liksom. Men ändå, de här människorna liksom, tycker jättemycket om låten. De sätter sig vid en gitarr eller vid ett piano och så sjunger de och sådär. Är inte det en underbar känsla ändå? Enormt underbar. Jag har bara sett, ett klipp av de här jag har sett och jag visste inte att det var så många för mig. Det jag hörde var ju att när du fick låten så var det en schlagerdänga som inte var så jätterolig. Och sen så har du varit med och liksom ändrat på den så att den blev den låt som den är idag. Det sägs så. Är det sant? Jag kom in i studion till Peter Boström som har producerat det så sa jag Terminator. Det var det första jag sa. Och så lyssnade vi på Terminator-soundtracket där. Så att produktionen är väldigt Terminator-inspired. Jaha, det hade Det jag är ingen därför aning den om. är också lite olycksbådande och hotfull ibland. Vad sa du? Det är därför det låter lite olycksbådande och hotfull i början. Och jag älskar de kontrasterna. För att melodin är väldigt glad. Euphoria, everything is so happy. Medan produktion, jag tycker om att kontrasten är mörk, den är dark. Alltså. Så börjar det med en siren. Så att, Det finns någonting dystert där, olycksbådande. Du tycker om det? Jag hörde att ni fick jobba i 5 månader innan du bestämde dig på det där. med produktion, nej. Utan det var snarare jag som skulle bestämma mig. Och jag är en sån som tar tid på mig. Jag tittade ju på den här Eurovision, eller heter det så? Ja, Melodifestivalen. Och det var ju jag inte ensam om. Men det jag känner nu är att nu har jag ju dig här. Och nu kan jag berätta för dig vad jag tänkte på under tiden som jag såg programmet. Och då vill jag spela upp ett klipp först av allt som handlar om dina ögon.
du har ju väldigt vackra ögon och man ser väldigt mycket ögonvita i dem. Men på scen där så är de helt svarta. De är ju kolsvarta på ett nästan lite läskigt sätt. Har ni tänkt på det? Nej. Ja, men kolla på det här. Kan någon där hemma och i studion hitta Loreens ögonvitor? Var finns de någonstans? Varsågod. Ja, det var bara svart. Men har du inte tänkt på det? Var det så här, sa du till... mycket vacker haj på scenen. Sa du så här, jag vill inte att någon ska se mina ögonvitor, jag tycker det är obehagligt. Nej. Tänkte du på det här? Jag tänkte inte alls på det här. För jag tänkte på, omedelbart, förlåt om jag avbryter nu, men på Alex är sån, han tänker på sånt. True Blood, så finns det ju i säsong 2, så är det ju en förtrollelse som sker. Alla blir ju svartögda. svartögda. Det är bara att kolla på det snabbt. Ja. Ja. Det var läskigt. Och då tänkte jag så här, det är ju True Blood över alltihopa. Ja. Men jag tror att jag ska addera lite frontljus, för det är ingen frontljus på mig så liksom, utan det kommer liksom ovanifrån så. Och då får man de här skuggorna plus luggen där. Man kanske ska ha någon som riktar lite frontljus mot face. Men det blev ju kusligt så här, för det ser ut som ett spöke lite grann. Men det är första gången som, eftersom man säger att ögonen är själens spegel, eller vad man nu säger. Och det är ju ändå otroligt att du då vann den här festivalen utan att man någonsin såg dina ögon. Det var ändå en speciell sak. Det var ett Du var ju väldigt trendbrott. närvarande tycker jag ändå i liksom när du, innan du skulle gå upp på scen och du satt i green room. Alltså man fick ju ändå väldigt, och just också, vet du, jag tyckte väldigt mycket om att du bjussade mycket på att det så här, du var nervös, du var där själv, du var, alltså så, här, så man kände ju med dig som artist på något sätt att man, för alla andra hade ju som sagt sitt crew liksom. Så att det var ju verkligen, du var väldigt öppen med det. Det gillade jag. mycket- Men kan vi inte prata lite om Loreen-dansen? Jo. Jag älskar contemporary dans. Jag blir så glad. Och jag och min dotter, vi försöker dansa den här ganska ofta hemma Visa i den. köket. Vad kul. Nej, jag kommer inte visa. Du kan visa i alla fall med händerna. Ja. Ja, men ni är jätteduktiga båda två. Du är också Loreen, jätteduktig. Men det var så roligt. Jag tycker att det var så roligt att du tog in liksom, dansen som konstform i... För det, eller hur? För du skulle inte kalla det contemporary dans? Eller? Jag är ingen dansare från början och jag har aldrig stått rakt och bredvid, sjungit och dansat samtidigt. Jag ville utmana mig själv. Så det var helt nytt för dig? Det här var helt nytt för mig. Jag tänkte att jag måste implementera lite personlig utveckling i det här, kände jag. Och bara, liksom, inte bara köra safe. Och det var därför som jag gjorde det. Så att vissa av de där movesen kör jag faktiskt hemma framför spegeln. Men sen så, För dig själv? Bara för ingenting? för mig själv, ja faktiskt. Jag dansar faktiskt framför spegeln. Det är jättebra terapi. Jag Det ska undrar man när göra. klippen kommer när alla har gjort din dans. Man kommer skriva något så här bara, she's a freak. Ja, men Skulle jag dansa på spegeln skulle jag garva ihjäl mig. Så jag kan tänka mig. visualisera Marcus naken och vit. Du vet, sådär, och så står han vid spegeln. I sin fruktansvärda kropp. Kanal dansar. 5, Kanal 5 tappade just 45 000 tittare till. Och så, Det är och så, 10 minuter och så kvar, jag kan dansar. snart gå härifrån. Men Men blev du nervös när du trillade av din sån där podium under repen? Eftersom du, alltså, nej, kommer du inte- ihåg det? Nej, inte när det hände. När det hände så Men var var det du mer- nervös att det skulle hända igen? Ja, alltså, jag märkte lite att jag liksom var tvungen att kolla liksom, lite åt höger så att jag inte... För att Tänkte jag du är på en det sån, under så det är det jag menar, när jag går in i den känslan som är då min som jag vill leverera, då glömmer jag bort vad jag är. Lite. Och jag får ta 4 steg bak, inte 5. 5 och då är en sån här bit ifrån kanten och det var det som hände. Så jag var nervös. Ja. Jo. vidare bara, jag skulle ändå ha dig fortfarande här. Så vill jag bara, en liten sak till bara som jag tänkte på. Det var ju när du vann. Dannys blick var ju väldigt, han var ju ledsen. Jag kan förstå det, men jag utgår från mig själv. Liksom. Jo, men han var också svinaktig mot dig. Han sa ju att min låt är fetast och så du kan ju inte vara... Sa han det? Ja, det sa han ju. Och du kan ju inte vara överdrivet ledsen för att du vann över honom, eller hur? Det jag undrar i alla fall är, när du vinner sen, när du går fram till honom och kramar honom, är det för att jävlas med honom?
att nu ska jag slappa den här rackaren på huvudet innan jag går upp. Och vi tar det på. Så här såg det ut när de kommer fram. Och, ja, vi ser på det.